Ja, då har jag ju varit iväg och skrivit ett anställningsavtal och på att jag är personlig assistent just nu. Jag har ledsagare, avlösare och så. Och det är torsdag den 26 april 2018. Jag har lite nitar, glitter och lite coola örhängen och grejer. För jag ska iväg på rockkryssning ikväll. Det ska bli så roligt. Ja, och vädret är... Ja, det är lite gråmulet faktiskt. Lite små kallt ute. Men jag sparkade mig iväg och skrev på det här pappret. Och det gick alldeles utmärkt. Så att det har inte börjat regna, inte än. Jag är nöjd. Det är en härlig dag, klockan är inte ens två. Och jag har hunnit mycket redan. Och jag sov till 9. Det är så härligt. Ja.